Välkommen till Källsta Schakt AB utanför Köping i Västmanland. Här regerar Hans Hedman och han har en Caterpillar D9 med jordvagn modell 463. Detta är en av de klassiska D9-orna som byggdes mellan 1961 och 1974. Denna maskin har han importerat från staterna på senare tid. Den sexcylindriga motorn är något i hästväg och cylindervolymen mäter hela 24,7 liter. Nu ska Hans flytta jord.